Order! Order! Välkomna till det brittiska parlamentet. Kamerun, nu! Samla hela folket i röstning för att öka deras makt. Trodde jag var smart när jag bildade par. Trodde på vårt folk när vi möjliggjorde val för framtiden. Ett EU självklart, en stark union, en hel gemensam EU-vision. Att självstyret har tagits från dem. Europa, vi vill vara nära vänner, men inga krav vi känner, så därför vår begäran till er är: låt oss gå. Det är inte lätt när man önskar att brittisk folk. Jag tolkar fel i ett allvarsspel. En röst jag gav till folket för att ena brittiskt land. Det blev inte så, fel gjordes då, så slutligen ledde till att jag fick gå. Jag slutade då. Jag gav upp till slut. Europa, vi är mer än bara vänner, men folket här de känner att självstyret har tagits från dem. Europa, vi vill vara nära vänner, men inga krav vi känner. Gemenskapen var värd ett lägre pris än folkets val. Order, order! Vem tar över uppgiften? Det är mig det. Kan vi skicka mig? Mig? Men skicka mig! Mig! Order, order! Mig, ta landet och förhandla Brexit. Med guldhandskar styr jag och reder upp mässet som skapats av Cameron, som missar finessen att använda folket som gisslan för makt. Det var ett felstånd för framtidsförakt. Jag skapar ett avtal byggt på relationer, en framtid med tullfritt och rörligt fasoner. Ett avtal jag hoppas gör oss överens om EU-gemenskap med vänskap som grund. Blev inget avtal, jag gjorde mitt bästa. Jag pendlar till Bryssel och pratar med alla, men ingen förstod vad jag åstad kom där. Och varje nytt avtal det rustades ner. Ja, det blev nej, rusta ner mig. Inget avtal, nej. Med tårar på kinden jag tog ett farväl, för avtal i order. Vem tar över? Boris Jeltsin. Oh, förlåt, Johnson tar över. Ja, jag kommer att föra Storbritannien ut ur EU. Med eller utan avtal och inom utsatt tid. Det finns inga andra möjligheter. Och jag kommer inte att förhandla om ett utträde. I'd rather be lying dead in a ditch. Ta oss ut, hoppas ni tror på det. Lämna EU, det kommer att ske.
med folkets val. Helst med avtal. Rather be lying dead in a ditch. Jag for för att göra förhandling, för oss avtala bättre behandling. Ta oss ut, få ett slut. I'd rather be lying dead in a ditch. Men vad hände? Oh! Kändes bra. Reste hem sen. Med ett avtal ingen ville rösta om. Men vad? Nu var nyval. Jag hade inte längre något val. Jag får för att göra förhandling, för oss avtala bättre behandling. Ta ut, få ett slut. I'd rather be lying dead in a ditch. Order, order! Var står vi nu? Vår Brexit-tid är nu. Vi fightas hårt och frågas hårt för det. Vi vet hur utfallet. Därför vår Brexit-tid är nu. Ännu, ännu. Order, order, order. Kom ett rum. Alla Boris är kompisar. Dela frisören som kompisar. Fixa frisyren som kompisar. Bråka med EU som kompisar. Donald och Boris är kompisar. Dela frisören som kompisar. Fixa frisyren.